Guten Morgen! Ja, vi kör på det österrikiska temat. Trots att vi inte är i Österrike. Jag hoppas det är grymt bra med er och att ni har en härlig onsdag. Jag bokade precis en flygbiljett upp till Stockholm, så jag ska flyga upp dit ikväll. Jag har tänkt på att flytta upp till Stockholm eller vara där väldigt mycket, eftersom att Vilma bor i Stockholm och sådär. Men jag inser ju att det är en del man får kompromissa med om man ska bo upp i Stockholm, så jag vet fasen alltså. Ni får även ge mig tips vad jag kan göra upp i Stockholm, för jag, alltså... Helt ärligt, jag är en skåning som bott i Åre 4 år och Österrike typ 3 vintrar och Malmö resten, så att jag kan inte Stockholm så bra. Trots att min släkt bor där uppe, så att... Hjälp mig gärna om jag kan hitta på där uppe och ge lite tips. Jag tänker att jag ska försöka göra en review på var jag helst skulle vilja bo i slutändan. Och om ni inte redan gjort det, för jag ser att det är många i statistiken som inte prenumererar, så behöver ni inte göra det, för att det enda ni kommer se på den här kanalen är sportbilar. Håll i den här då. Jag håller i med. Det där var nice. Skidåkning. Gym. Mycket b-roll på kaffe och eller jo förresten, klart ni ska prenumerera. Det betyder oerhört mycket för mig när ni trycker på den knappen. Och såklart gilla knappen också. Om ni kan få 1000 likes på den här videon, det har varit skitkul. Var länge sedan vi var uppe där nu. Och nu snurrar vi vidare till första grejen som jag ska göra innan jag drar upp till Stockholm. För passa på nu innan jag drar upp liksom. Det här till exempel. Det här är ju lite stökigt att göra om man bor i Stockholm. Kör sportbil. Eller framförallt köpa en sportbil. Som jag, det är ju ett av mina största mål i livet. Såklart så är ju målet och det viktigaste bara att vara lycklig och må bra och sånt. Men utöver det så är detta ett av mina största mål. Det är ju att köpa en sån här bil. Eller en liknande. En sportbil i alla fall. Och det är ju väldigt långt från om jag ska bo i Stockholm. För där kostar parkering och sånt helt extremt mycket. Och bara köra i stan kostar ju så mycket pengar så att det är inte värt det. Men så vi får väl se. Jag ska dra ut på en sväng med den och se om... Det övertygar mig till att bo kvar här nere eller om jag vill flytta upp till Stockholm. Så vi tar väl en liten runda i den här rackan. Motorn precis blivit varm, men vi har precis kommit fram till brofästet. Jag tänker det är dags att lyfta drönaren och bara filma lite här ute, för det är så jävla coolt. Och sen blir det kör lite snabbt som gäller. För att med alla såna här sportbilar sånt så är det viktigt, eller egentligen vilken bil som helst, men det är viktigt att motorn blir varm. Eller oljan och vattentemperaturen blir över 90 grader innan man börjar gasa mycket. För annars kan motorn skära sig, och det är inte så jäkla kul när man sitter i en sån här bil. Eller det är inte kul vilken bil den är, men det är framförallt inte kul när det inte är ens egen bil som den här som jag får låna. Då är det mer tråkigt om man tar sönder. Så parkerar här ute nu. Det är helt magiskt, det blir fint väder igen. Jag så trodde det skulle vara höst. Men vi parkerar här och går ner och flyger lite drönare helt enkelt. Jag ska bara parkera långt ifrån människor och bilar. Så att jag inte får någon dörruppslag. Det vill man inte ha. Tänk att vi ska gå ut dit där och lyfta. Det är jävligt fint, men det blåser lite. Jag vet inte fan hur den kommer att gilla det, men vi tar oss ut dit och testar. Tyvärr, ni får bli besvikna denna gången för att det var för mycket problem här. Det var för mycket vind och sen var det en massa störningar från någon metall som gjorde så att GPSen inte funkade i kameran. Så att ni får se det här från en gång istället. Wow! Och så drar vi upp och kör till bil istället, för att jag vågar inte flyga drönaren här, för den styrde helt snett och hade sig. Och sen blåste det mycket också, tyvärr. Nästa gång. Okej, nu kör vi. Det där är så jävla nice. Fan vad fort det gick. Ner på spacka också, vi får se. Lite sång för er som kollar där hemma. Lyssna på detta. Jag vet
vet inte om man hör vinden mer än vad man hör avgasen, men fy fan vad det låter gött. Tycker jag vi snurrar hemåt faktiskt. Det gör vi. Så, jag ska vara ärlig och säga att... Jag hade tänkt att vi skulle hinna bada lite, åka lite båt, åka ner till Skanör och käka där som mitt favoritställe. Men sen insåg jag att jag hade inte packat. Och jag ska dra nu till flygplatsen om en timme. Så jag hinner precis käka lite innan jag ska flyga. För det här drog ut på tiden, men det var jävligt kul att åka båt. Och jag är kittad här med en ansiktsmask från Helly Hansen faktiskt. Och jag måste vara ärlig och säga att om jag låter lite uppspeedad eller så här, så är det för att jag är typ lite nervös för att flyga. Jag har inte flygit på jättelänge och... Jag vet inte, det känns bara märkligt att flyga igen. Nej, så det ska bli väldigt spännande att flyga. Jag är faktiskt nervös. Jag brukar inte vara så nervös för att flyga, men idag är det det. Och ni får hänga med mig på min resa, så att ni får se hur det går helt enkelt. Jag stänger igen den här väskan också. Framme vid flygplatsen, så det blir spännande att se hur det går att flyga nu med masker och allting. Se hur mycket jag filmar där inne, men annars filmar jag nog från när jag landat istället. Så vi ses där inne. How many is that plane so? How many is that plane so? Waving by, these wolves are down below. I see them waving high. They come with a big grin, and they wanna get close. They wanna be your friend, but you gotta know they devour most. They be waiting on me to land. They want me to calm down. I'm seeking direction from my king. Det är en ny dag. Jag filmade inte igår kväll när jag kom hem, och det var lite stelt att filma på flygplatsen när alla gick omkring med masker. Eller jag blev lite besviken. Vissa hade inte masker i själva terminalen, så jag tänkte bara, vad tänker folk med? När det står så skyltar överallt man ska ha det. Men ja. Mask var det på flyget som gällde i alla fall. Och sen när jag landade så ösregnade, och jag var bara helt slut efter dagen. Men nu är det i alla fall en ny dag, och det är första dagen här i Stockholm. Rasmus, min lillebror, fyller år idag, så jag måste ju ringa honom och säga grattis. Så vi ser om han svarar då. Se om ni kan se också här. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Cumpleaños tralumus. Cumpleaños tralfos. Har du lärt dig den för mig? Jag har lärt mig den bara för dig. Gracias, mi amor. Ralle. Ja, bre. Grattis på födelsedagen. Tack, min bram. Du är med i vloggen. Ja, jag ser nästan dig. Vad jävla gud. Och den här släpps idag faktiskt, på din födelsedag. Den släpps om några timmar, så jag ska redigera klart den här. Är det sant? Ja, ja. Jag var med i outrot då. Ja, exakt. Så alla ni som kollar här kan ju faktiskt gå in och skriva grattis till Rasmus på hans Instagram, så blir han glad. Om vi har några som kollar så här långt, det vet man aldrig. Nej, tack min bror. Fan vad gulliga det är. Ja, så jag länkar hans Instagram där nere. Så gå in där och följ och kommentera grattis på hans senaste bild. Hallå, sen ses vi ju snart i verkligheten. Ja, jag vet. Det är så jävla ball. Söndag? Ja, alldeles strax. Kommer vi ens få plats i din lägenhet? Nej, det kommer vi inte få. Jag ska inte ens visa. Det löser vi säkert. Hela hotellet är övergivet, så vi kan säkert hitta någonstans att bo. Ja, det är ju magiskt. Ja, det är perfekt. Jag är sån Stockholmsmänniska nu. Ja, just det. Storstadsrotta. Den här vloggen och nästa vlogg faktiskt ska handla om... jag skulle kunna tänka mig bo i Stockholm eller om jag vill bara bo i Malmö. Det vet du svar till, hoppas jag. Så nästa vlogg kommer jag gå igenom mer vad man kan göra i Stockholm och vad jag ska göra här. Jag har lite grejer planerade. Hoppas att allt går loss. Samma bra. Ja, det blir spännande. Då får du... Och sen ska vi se om du kan tänka dig bo i Åre, eller? Ja, exakt. Alla mina vlogs framöver ska bara handla om olika städer som ska flytta till. Ja, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Nu ska jag prata lite med Ralle här. Han fyller ju faktiskt år idag. 22 barre. 22 stora. Hej då. Ha det gött. Tack för att ni kollade. Vi ses på söndag. Då kommer den här dagen vidare. Det här är imorgon nu, så att resten av den här dagen kommer att synas på söndag. Så prenumerera så ser ni det. Hej då.